jag ser väldigt vit i kameran ut. Jag tycker inte jag är så här vit. Ja, alltså jag känner mig som ett PMS-barn idag verkligen. Alltså allt känns bara jobbigt. Jag känner mig mål på mig lite mascara för att det skulle se bättre ut. Det känns ännu värre. Underbart när man har såna fantastiska dagar. Men det är fredag och jag ska köra ben. Så förhoppningsvis behöver jag bara ta ut lite energi ur kroppen. Och bara kötta. För ibland så verkligen, om man bara kör ett tungt pass så känns det så mycket bättre efteråt. Här är Real Love senaste set. Jag ska vänta med att visat upp det här innan. Det är verkligen jättefin färgverk. Så det är super cheesigt. Och Alice A. Ja, oh, just det. Ja. Alice A ger 25% rabatt hela veckan ut fram till söndag. Så att om man vill handla någonting på Reload så är det extra bra med koden. Okej. Okay. Skitsamma. Let's go. Hej allesammans. Som ni kan se är det väldigt svettigt. Och det är 32 grader, ingen AC. Vi ser bakgrunden. Och Alice håller på att köra Bulgarian här. Det är ett väldigt bra gym. Det är väldigt skönt och väldigt stort och öppet. Och bra maskiner också. Så här kör hon sin lilla bulgariska. Tungt kör hon nu också. Väldigt tungt. Det går bra för henne, som ni kan se. Det är jobbigt här. Vi är 2,5 vecka in här nu i Koh Samui. Och vi har precis börjat vänja oss i värmen. Det var väldigt svårt första veckorna. Man är ju van att träna i Sverige när det är liksom vanlig luft eller kallt inne på gymmet. Istället för att träna liksom i en bastu hela tiden. Men nu börjar man vänja sig lite och det börjar bli ganska skönt ändå att svettas liksom. Men alltså man svettas ju otroligt mycket varje dag när man ska gymma. Nu går hon och vilar. Se om hon kan säga någonting till kameran. Det är vad hon har att säga här, kolla sig i spegeln lite. Ser snygg ut. Hej Alice. Jag pratar med dina fans. Jag sitter och pratar med dina fans här ganska länge. Vi har haft en konversation här. Hur går det med bulgariska? Går det bra? Ja, men hur är PMS-barn då? Hon är PMS-barn då. Så då är det bara att träna extra hårt så det är, man har också bort all ilska. Nej, jag vet inte riktigt. Hon vet bäst. Men, vad ska du säga? Ja, jag förstår. Okej, okay, grymt. Vinka, ska vi vinka hejdå? Träningen är klar och vi har fyllt på med mat. Alltså det är så en stor skillnad verkligen när man har PMS. Alltså jag vet inte om man kan känna igen sig, men jag känner mig då så ful. Alltså allting är jättejobbigt, allt är jättehemskt och man tycker att man inte är en bra person och det är inget går bra för en. Alltså man trycker ner sig själv så himla hårt. Och jag har haft nu lite svårt det senaste för nu är jag inte sjukgymnast längre. Jag är inte bikini fitness för jag har inte en tävling på gång. Utan jag tränar och är alldeles, jag har haft det så länge som mål liksom så tydligt att verkligen tävla i bikini fitness och göra mina dieter och allting. Och nu har jag inte det längre på det sättet. Jag vill, nu är mitt fokus på att bli skadefri och jag vill ju heller inte egentligen tävla innan jag är skadefri. För att jag har
Det enda jag, ländryggen är helt fin, för jag gör verkligen bara, som jag sa i videon, jag gör bara bulgariska och höftlyft och inte ens tunga höftlyft, för då går ländryggen sönder. Men om jag håller mig till det så är det jättebra. Och så gör jag lite lättare jobb för typ baksida lår, för att jag har så här, man kan inte alltid bara träna, kolla på hur man tränar nu, för jag har gjort så otroligt många pass. Alltså jag har hållit på med det här sedan jag gick 8:an. Jag har byggt mycket muskelmassa. Och nu är mitt fokus att bygga, ja, men mer rumpa. Och jag tycker faktiskt att jag har lyckats med det hyfsat bra. Så vill jag ju bara bli skadefri min vänster axel. För att varje gång jag andas in så är det som att någon har en kniv i min rygg. Och vissa dagar är det bättre, vissa dagar är det sämre, obviously. Det beror mycket på hur jag sover. Och jag letar ju dagligen nya övningar och gör mycket jobb. Och hitta nya saker och försöka lösa detta. Är taggad på dagen, jag hittar verkligen det som kommer fungera absolut bäst och kommer lösa de här problemen. Och jag vill inte starta något typ prepp innan jag är där. Så detta är ganska perfekt tid i mitt liv egentligen, att resa, upptäcka och försöka bli skadefri. Alltså det blev verkligen, alltså det gick ner, alltså mitt självförtroende med mycket efter senaste tävlingen, när inget gick som jag hade tänkt mig. Efter att mycket saker går alltså bra ett tag och man bygger upp liksom att det går framåt bra, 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 bra. Det är väldigt roligt. Men sen efter senaste tävlingen när allt gick kaos, alltså jag har väl sedan dess gått ner svacka, kollat ner på mig själv och inte sagt så mycket snälla saker till mig själv. Och sen igår, alltså jag, det är så tuntigt för jag tar åt mig så mycket. När jag ser typ serier, filmer och sådana saker så kan jag ta åt mig otroligt mycket. Och då kollade vi igår på Kanye West första, och han hade sånt, jag vet inte om ni har sett den, men annars tips, Netflix finns på serien. Han hade sånt otroligt självförtroende, han trodde verkligen på sig själv att han var så duktig, han kunde det här, han såg sig själv vara bland de högsta när han inte ens hade börjat. Alltså han hade en kille som dokumenterade allt han gjorde redan från start. För han trodde att han visste, han var bestämd att han skulle bli en stjärna. Och att ha det självförtroendet och se på sig själv på det sättet. Men och efter jag såg den igår så, alltså jag tror åt mig så mycket. Men då kände jag så här, man måste börja tro högre om sig själv. Och verkligen säga till sig själv att alltså, man gör ett jättebra jobb och man kämpar och man är värd saker. För jag har varit här också, alltså jag sitter här, alltså det är i ett jättefin lägenhet. Eller hus nästan. På en tropisk ö mitt ute ingenstans och bara få göra det jag tycker är roligt om dagarna. Alltså det är sån brutal lyx. Ta in detta nu och var liksom stolt att du har tagit dig hit i livet där du är och inte tryck ner dig själv utan lyfta sig själv. Så jag vet inte, jag vill bara typ förmedla att senaste tiden så har jag verkligen, och det är nu lång tid, har jag verkligen tryckt ner mig själv och inte tyckt att saker till var tillräckligt bra. Men nu ska jag verkligen försöka ändra det mindsetet och bara, okej, men Alice, du är grym. Alltså du kan saker, du är duktig, du vet vad du gör, du kan saker. Och sen så självklart man får inspå och fråga andra och ta hjälp. För det är jätteviktigt att ta hjälp och våga ta hjälp av dem runt omkring. Men också att lita på sig själv. Lite så snurrar mina tankar nu. Jag vet inte om någon kan relatera, om någon har någonting de kan relatera med. De gärna skriva här nedanför. Nu ska vi åka ut på, okej, klipp, nu... Bra med det. Nu ska vi i alla fall åka ut på äventyr och se vad vi hittar runt ön. Vi tänkte besöka en strand som vi har fått så mycket rekommendationer om, ska vara jättefin. Så det är jag taggad för. Vi gjorde även en hike med dem på gymmet, vilket var så roligt. Vi gick upp klockan 6 och gick på en tidig morgonhike. Och att känna att man klarar av saker och se den vyn efter man kommer upp. Det var så länge sedan jag gjorde någonting sånt utmanande. Och det var helt fantastisk känsla. Gymmet vi är på, de människorna där. Vi hade även en middag med dem. Så snälla, det är så roligt att träffa personer från hela världen och få så mycket inspiration. Alltså det är så coolt, alltså en kille jag träffade där. Han kommer från Bangladesh och hans familj äger fabriken där de gör allas kläder från Zara, Calvin Klein, Tommy Hilfiger. Ja, allt. Det är så coola människor verkligen, så det är jätteroligt. Och nu ska vi ut på mer äventyr. Okej, nu har jag rantat. Det regnar lite om det inte har mark.